du sitta henne för utgång? Ett, två, nu låter. Nu ska man prova en låt med Viktor. Man ska ta den sen när Örjan har fått kula. Kan testa Sweet Georgia. Han har gått ojämnt med henne. Han är lite kall, men det blir bättre och bättre. Bara han inte ökar så. Du läcker. Уолл-стрит затмит многие фильмы и станет знаменит. На премьеру 18+, и это строго. Картина будет, друзья, совсем не лайтовой. Среди бетонных